Hej och välkommen! Nu är vi på Visingsö och vi har hittat ett fantastiskt campingställe. Det är, som sagt, man får ju campa i Sverige en natt. Så här är vi nu på Visingsö. Det är utsikt över vattnet och över Vättern här. Och det är helt fantastiskt. Så här tänkte vi slå upp våra tält. Så vi börjar väl. Så det är bara att öppna tältet. Aj. Det är alltid lite meck när man slår upp med tält, men det är ju inte så farligt. Det är ganska smidigt ändå. Det gäller bara att tänka till. Var vill man ha utgången? Var vill man titta ut? Ut med allting! Då ska vi först kolla, var har vi vår utgång? Den har vi här, och den vill vi givetvis ha mot solnedgången och allting där. Det vill man inte missa. Det här kommer att bli fantastiskt. Normalt sett är vi två här, men någon måste ju faktiskt filma också. Så därför får jag göra det här. Så. Det första man gör, in med pinnarna. Så vi får en stabilitet i tältet. Inte så hårt. Där. Med pinnarna. Det gäller inte att ha för bråttom, vilket man ofta har. För det är lugna. Jag hoppas vi att det inte är för hårt i marken här. Där kommer det. Så det sista var att det är så pedagogiskt för att man har en liten gul. Den här är gul här uppe som man ser. Och om inte jag missminner mig ska det finnas en liten gul här. Ja, gult. Väldigt enkelt. Där är mina pinnar. Då ska vi se. Där får vi nästa. Här ska det bli alldeles utmärkt. Börjar man alltid och sätter i tändarna först. Då ska vi ha rätt tältpinnar också.
vårt fall. Vi ser om vi har våran hammare någonstans. Jag hoppas att det inte är för hårt under här. Det är något som man aldrig vet. Det är faktiskt väldigt bra att ha med en liten hammare. Det är olika underlag. Ibland går det jättelätt och ibland går det jättetrött. Det vet man ju aldrig. Jag hoppas att vi får en rakt fint. Nu ska vi se om vi kan få det lite spänt också. Då har vi sådana här pinnar fram. De är faktiskt väldigt praktiska. De syns som lite grann i mörkret också. Man har en förmåga bland annat att snubbla på de här. De här jag rekommenderar också för de har hakar. De är väldigt bra. Väldigt smarta. Så, nu är första delen klart. Men det är ett tag kvar. Vi ska göra fler saker. Jag lägger med den där så länge och hoppas på att vi hittar dem. För vi ska ju bo här inne också.
Jag tror att det är ganska skickligt för det här. Om man rullar upp här. Nu är det bara gräs här inne så det kan man ju inte bara. Måste man ju ha. Oj, det är någonting här. Oj. Så. Bra, vi kan inte in i det här. Då har jag lagt på andra sidan. Japp, häng med! Första delen är klar. Nu ska vi snart ha ett litet hemmabord. Ingen har varit hem. Vi kommer inte öppna för det kan flyga in massa flugor. Vi kan öppna en liten stund. Så ser det ut här. Ganska stort ändå faktiskt. Med tanke på att det inte är så... Det ser inte så mycket ut. Nu stänger jag så länge här. Vi har lite små saker vi ska fixa först. Som man ser här inne så har vi ju en hel jävla buske. Det vill vi inte ha. Utan vi vill ju ha så vi faktiskt har lite någon snett så vi faktiskt kan lägga saker här inne. Så därför har vi med en sån här. Och den är viktigt att den är tät på bak under här. För det kan ju vara blött under. Nu är det inte idag, men det kan vara det. Vi måste ju faktiskt ha en ligga på också. Har vi såna här självuppblåsa madrasser. Nu är de inte så självuppblåsa som man tror. Man måste alltid blåsa och det går fortare att blåsa i dem själv.
lägger ut dem först och väntar man en stund så de kan blåsa upp sig. Så de inte blåsa så mycket. Så, och medan man väntar så kan man ju alltid ta upp sina stolar. De här rekommenderas varmt. De är ganska dyra, men de är väldigt, väldigt bra. Väldigt smidiga. I princip så sätter de upp sig själv. Så, det var en fantastiskt fin stol. Tänk att sätta mig och vänta en stund medan det blåser upp sig själv. För jag har ju faktiskt semester.